Hey, enough talking. Hey, det ska vi evigt på måndags sjukhus. Ser ut som sögenska. Okej, hissen. 12. Undra, de har inga nummer här. Oj, de fungerar en bättre, ser du. Vi åker upp till 8 och kollar. Okej. Water. Då ska vi se om där den gör samma. Ska du kolla våningsvisaren, eller? Ser du den? Ja. Sen kan man också sitta där, det kan inte jag göra nu för jag filmar. Nej, och den är fin, den här isen. Vi kommer snart att säga 8. Den här knappen behöver man aldrig använda. Men man kan trycka på 8 också. Det är dock. Okej. Se om det är samma. Nej, idag funkar. Kan du berätta vad hemma? Hallå. Här är utsikt. Kolla, här är träna armarna. Det är lite ljust. Så vi ser ju bättre ner. Okej, då går vi in till hissen igen. Trycker vi på ner. En kåne är det faktiskt. Jag kan inte se någon. Men knapparna. Det här är en kåne. Hiss 31. Trean. Fina knappar tycker jag. Och bra att de lutar så här på en lut. För att det är enklare att trycka då. Ja. Här är om man ska upp till. Kolla, 9. 10. Det här är 9. Nej, 10. Nej, det är där man ska stänga av hissen. Det kan vara det som gör att den inte så sist. Den har den trean. Tredje våningen, det är en. Så, då går vi av hissen. Nej, om vi ska till. Vi kan gå på fjärde våningen förresten. Ja, det ska vi. Ja, så gjorde den en gång fast här. Okej, fjärde våningen. Trycker vi. När dörren är stängd så trycker man. När dörren är stängd så ska man trycka så. Egentligen inte. Men det lyser ju inte i kameran. Jo, den lyser. Fjärde våningen, det gick så. Här är om man har fastnat. Då trycker man på. Men, egentligen ska man med den här hissdörren. Trycker den på. Då ska du filma hela tiden. Ja, det är det. 5 minuter är det högt. Vem är vår morfar? Okej, nu går vi. Puff ni. Ja, det är så, men det är bara för att se hur dörrarna går. Ja. Så om ni inte kan ha man ska öppna dem. Här har vi lite grejer. Planering. Det är bra. Och så måste man se vi det. Ska gå en stund. Det här ska fint vi golv. Du ser, här är det så här brusning i. Det är bara för att veta. Istället, om man inte använder dörröppnaren så vet man att jag ska dra. Så. Här inne finns hissar också. Men den ska ju inte åka. Nej, det är nog slänghissar. Då får man ju inte åka. Så jo, man får det, men det man ska inte göra det. För att det kan ju finnas de sängar som behöver dem. Och så fastnar man. Då, och så kanske det är en hiss som man åker i som bara... Som det bara är en som går upp till en sån grej. Så ja, då är det show. Kolla här inne så jobbigt. Trappa 10, hiss 10. Ja, kolla så jobbigt. Klämplän. Hissen är det inte. Klämplän. Vi ska göra ett hissen här. Men vad är 17? Det är klämplän. Där uppe. Man ser inte hela vägen. Det står att hissen. Nej, det står jästtrivel. Det står jästtrivel. Och nu kommer sju. Nu kommer en transport här. Matse. Kommer en transport. Och de behöver sin hissa. Ja, när man kommer med såna. Sängar. Då måste man. Då måste man liksom gå. Ja, då måste man frilämna sänghissen. Ja, då... Det är därför. En gång var det bråk om sänghiss på Sahlgrenska. Men det skulle faktiskt vara sänghiss. Då tryckte nog folk att sänghissen. Ja. Och då var det... Här har... Oj, vad har hänt? Kolla här. Extra 1000 har kommit in. Det är som ett extra 1000. Man kan gå i det. Ja. Vi ska gå ett sånt pass på denna morgon. Och då måste vi gå långt fram. Kolla, alltså extra 1000 har kommit från Mundal. Har gjort såhär spår så. Om man går in den. Sen kom det rätt in här. Om man går där in. Det här också är sin grej. Så ser man han inte ens åka den. Nej. Och om man kommer att ha kort och nyckel. Kolla här. Det är en äkta.
Den är jättestor. Det är en äkta sänghiss. Ja, det var precis jag tänkte säga. Här är ett band. Och där också. Här är, ja, det här är personsäng. Så. Ja, de är... Här har vi en liten balkong. Ja, men vad är det? Kolla, det där ska man inte använda. Man ska träna armarna. Det gör vi, men man får dem när man vinner. Ja, där är ett till. Här är en annan vagn som Extra 1000 fick in. Ja. För det är det hur det... Watch! De har hängt upp det här Extra 1000. Det är man kan nog gå i det. Vi testar. Kolla, det finns en dörr. Kolla där borta. Hur gör man om man tränar armarna nu? Vänta, de är inte sönder Extra 1000. De har tagit bort dörren. Ja. Men så... Ska vi se? En lång vagn. Jag tror det finns en dörr också. Vänta, det är en dörr här. Ja, men den går inte dit. Där går det. Det ser... Ska vi kolla? Det är inga sådana där. Ska vi se. Watch! Vänta lite. Ja, vi ska träna. Jaha. Okej. Men tryckte. Vänta, vad är vi? Watch! Vi är Extra 1000. Där borta var vi innan. Men nu är vi Extra 1000. Så här har de 2 sekunder bara. En, två. Mm. Ja, men vem använder konsulten, morfar? Det här har varit en bistro, ser du det, Tim? Det har varit en bistro. Men det har varit en sån. Här var den här i sån. Den var så. Här har de gjort en telefon. Det är bra att de måste ha gånga för någon sorgenska. Men de har inte mer gångar. Där borta är någon, det andra Extra 1000. Då kommer vi bort till operationerna. Det är därför man tända. Hänger en skylt där det står. Lite utzoomad, jag fattar inte hur man zoomar in. Men det står operation där i alla fall. Operation till munnen. Uppvakt. UVA. Och där också. Ingen genomgång. Denna dörr ska alltid vara låst. Och den här står också att man inte går igenom. Är obehöriga. Ja, det är genom dig. Där kan man inte trycka heller, men... Jo, det var... Det är sängtransporten som man använder dem, vet du? Ja... Sängtransporten behöver vi, dem. Vi brukar använda handtagen och... Då går vi igenom Extra 1000. På väg tillbaka. Fina golv. Wow. Fina lampor. Väldigt högt i tak här inne. Mm. Wow. Den här hissen börjar närma... Nu får jag... Nu slutar den här filmen. Hej då!